hjälp av derivatan så ska jag hitta då eventuella extrempunkter och trasspunkter för den här funktionen. Så jag sätter igång och deriverar. F'x, 4 kommer ner, upphöjt till 3, minus 4 gånger 3, det blir 12x upphöjt till 2 där. Och så sätter jag derivatan, lika med 0. Ger då att 4x upphöjt till 3 minus 12x upphöjt till 2 är lika med 0. Jag bryter ut gemensamma faktorer. 4 är gemensam och x upphöjt till 2. Sådär. Då har jag kvar ett x där och så sen så har jag kvar en 3 där lika med 0. Så när blir det här 0? Ja, när x är 0. Eller när x är lika med plus 3. Så där har vi nollorna. Så då gör jag min tabell. X, f av x. Gör lite mindre här, lite större, lite mindre, lite större sådär. Och så sätter jag in nollan där och trean. Och där är derivata 0 och 0. Och jag gör dem lite större bara för att jag ska få lite mer plats att skriva. Och sen undersöker jag då derivatans tecken här. När jag har minus 1 är ju då en ganska lämplig punkt. F' minus 1. Sätter jag in då en minus 1 där då så får jag 4 gånger minus 1 upphöjt till 3. Minus 12 gånger minus 1 upphöjt till 2. Lika med 4 och det där blir ju gånger minus 1. Och här då minus 1 upphöjt till 2 det blir plus 1. Minus 12 gånger plus 1 det blir minus 12. Så här har jag 4 gånger minus 1 det blir minus 4 minus 12. Så 12, 13, 14, 15, 16 det blir minus 16 där så det blir ett minustecken. Och så sen gör jag för en etta där. F av f'1. Sätter vi in en etta där. Då blir det 4 gånger 1 upphöjt till 3 som blir 1. Minus 12. Nu ska vi se. 12 gånger 1. Sådär. 4 minus 12. Det är minus 8. Det är ett minustecken där igen. Och så sen här då så sätter jag in 10 för det är lätt att räkna med. Sådär. Så får jag 4 gånger 10 upphöjt till 3 minus 12 gånger 10 upphöjt till 2. 4 gånger 10 upphöjt till 3. 10 upphöjt till 3 är 1000. Så där får jag 4000. Minus. Och så sen har jag då 12 gånger 100. Det blir 1200. Sådär. Lika med. Och 4000 minus 1200. Det är 2800. Och det blir ett plustecken. Så funktionen är avtagande där, den är avtagande där och där är den stigande. Så här så har vi en terrasspunkt. Och här så har vi en minimipunkt. Sådär. Och då så ska vi bara sätta ut koordinaterna för det här då. Jag sätter in x-värdet 0 i funktionen. F av 0, det är då 0 upphöjt till 4 minus 4 gånger 0 upphöjt till 3 som är 0. Så där har vi den och så sen f av 3. Då får vi då 3 upphöjt till 4 minus 4 gånger 3 upphöjt till 3. Okej, då ska vi se. 3 upphöjt till 4, det är 3 gånger 3.
som är 9 gånger 3 som är 27 gånger 3 som är 81 minus 4 gånger 3 upphöjt till 3. 3 upphöjt till 3, det är 27. Sådär. Så det blir minus 108 där. Sådär. Så då har vi då 81 minus 108. Det är lika med minus 27. Så minus 27 där. Och då ser jag att jag har en terasspunkt. Svar här. Jag är redo att skriva. Terasspunkt. Koordinaten 0, 0. X-värdet 0, y-värdet 0. Och jag har en minimipunkt. Vid x-värdet 3. Y-värdet minus 27. Sådär. Där har vi minimipunkten. Och så sen skulle vi rita den här grafen som kontroll. Jag höll på att glömma bort det innan jag stängde av filmen här. Så då tar vi grafläget. Och så sen stoppar vi in den där. X upphöjt till 4. Sådär. Minus 4x upphöjt till 3. Så ser funktionen ut. Så. Trycker shift vid window och så väljer vi standardfönstret. Sådär. Och så väljer jag draw. Och då får vi det där. Jag skulle vilja komma och få med lite grann mer av det som finns där nere. Så jag ändrar mitt fönster lite grann. Från minus 10 kanske till minus 4. Sådär. Och största värdet kan vi ta till 5. Och så sen så kör vi igen så där draw. Det ser lite bättre ut och så väljer jag då att öka y-värdet, shift vid window igen. Och y-värden från minus 10 till plus 10, vi kan ta från minus 20, minus 30. Vi kan ju tjuvsnegla på minimipunkten här som blir minus 27. Och så sen så tar vi 10 plus. Det blir bra. Och så trycker vi draw. Och då ser vi. Här så ser vi vår terrasspunkt. Snyggt och prydligt. Och så ser vi våran minimipunkt här. Och vi kan även ta och titta och se. G-solve. Och vi kan se minimipunkten. Den är där vid y minus 27. X-värdet 3. Och om vi trycker så där så ser vi att vi har ingen. Det där är ingen minimipunkt. Och vi kan titta och se om vi har det som en maximipunkt. Nej, finns ingen maximipunkt. Så den här punkten är ingen minipunkt, det är ingen maximipunkt. Utan det här som sagt, det tror vi fast tidigare. Det var ju vår terrasspunkt. Så där ser grafen ut.